Hej Sabina! Hej! Är det bra? Ja. Hur känns det att vara på Langkawi nu då, nu när du var här några dagar? Det känns bra, man börjar komma in i det. Ja. Det har återhämtat sig. Ja, skönt. Och du känner att du ligger bra till i vikt och sådär? Ja, det gör jag. Ligger bra till. Ja. Har varit kyligt i goro, så det är skönt. Ja, det är jätteskönt. Ja. Vad är det roligaste du har gjort på Langkawi på de här tre hela dagarna? Ja, se arenan idag var väldigt kul tyckte jag. Och sen träningen på morgonen har varit rolig att hoppa i poolen efteråt. Ja, det var skönt. Det har varit riktigt nice. Ja, du vill inte hälsa till någon där hemma? Alla. Jag vill hälsa till alla. Alla. Fy fan vad tråkigt. Hej Johanna Rydberg! Hej Marcus! Ja, men du ska inte känna mig, jag intervjuar bara. Ja, men hur känns det nu när du har varit här några dagar? Det känns bra. Vikten ligger bra till? Ja, lite kvar, men ja. Så länge känns det ändå bra. Går åt rätt håll. Skönt. Vad tycker du är det roligaste du har gjort under de här tre hela dagarna med vår här? Tränat kanske? Oh, vad badat poolen lite? Ja, det är ovanligt. Jag tror inte jag inte hemma att träna så. Det blir lite annorlunda. Ja. Vill du hälsa till någon som är där hemma? Ja, jag hälsar till min klubb, Helsingborg Muay Thai, och till alla mina kompisar och till min familj. Okej, glömsäkt. Ja, men du har inget annat du vill tillägga? Jag ska vinna guld! Tjena Robin! Tjena! Fan, har du Batman-tröjan på dig igen? Ja. Schysst. Hur känns det då? Känns det bra? Ja, det känns bra. Det känns skönt att få vänja sig lite vid värmen minst. Ja. Och du tycker det är varmt där? Ja. Jag tyckte det kom lite som en chock med första träningspasset. Men det var skönt att man fick det gjort så att man inte står där sen som ett fån. Nej, det är inget kul att vara ett fån. Har du någonting som du på de här tre långa dagarna vi var här. Har du någonting som du känner att du tyckte var extra kul? Ja, idag så fick man se lokalen där tävlingen kommer att hållas. Och det var rätt så stort. Man får en liten större bild av det hela då. Och det är rätt mäktigt. Det är kul att vara del av det. Vad ska vi göra nu då, Robin? Vi ska då käka. Nej, vi ska åka till arenan. Ja. Nej, vi ska inte åka dit först. Nej. Jävla tönt. Och hur ligger du till viktmässigt? Jag har legat bra till. Jag har kunnat äta lite och bara hålla fokus så ska det också gå. Ja, det är lite konstigt där med vikten. Alla lägger, det är typ det enda man frågar. Hur ligger du till vikt? Jag ligger bra. Jag kunde käka idag. Jag ska bara vänta, jag ska bajsa så går ner ett kilo. Det är lite så. Ja. Men har du bajsat idag? Inte än. Nej, okej. Okay. Ja, men det är några minuter kvar på den här dagen. Ja. Men vill du hälsa till någon? Jag vill hälsa till min underbara flickvän där hemma och till min familj, mina vänner och mina tränare. Ja, det är bra. Ha det bra. Ha det gott. Hej. Hej Stefan. Tjena Marcus. Du är här i egenskap av att vara landslagscoach faktiskt. För nu är det inte klubbar längre, nu är det ju landslaget. Nu är det laget Svea som gäller. Rike. Nu är det laget som gäller. Konungariket Sverige som det heter. Men bor du i Sverige eller bor du i Danmark? Egentligen så tillhör vi Danmark, men Sverige har tagit vårt land. Men, ja. Så är du snapphane? Jag är snapp, jag är göinge. Jag är redig snapphane. Ja, fy fan vad skönt. Snapphane! Hur ser du fram emot kommande dagar? Jag ser fram emot att det ska börja. Ja. Det är lite stiltje, fast det har varit jävligt trevligt. Ja. Jag och Marcus har ju varit fulla varje dag. Nej, jag var inte full, jag rökte på. Men på de här tre långa dagarna vi var här, har du något roligt minne? När vi körde och tankade, det var väl absolut roligast. Nu försöker Stefan vara rolig
Vi dricker inte och vi röker inte på. Så tankade. Bara så att vi... Moppen. Ja, aha, när vi tankade. Okej. Okay. Ja, det var kul. Det var jättekul. Då känner vi oss som freeriders. Ja. Skönt. Har du någon du vill hälsa till där hemma? Min dotter Filippa och hela min familj. Ja. Vad bra. Puss och kram. Puss och kram. Det här är ju kul. Nu ska jag ställa några frågor till... Ja. Hur känns det? Ja, det känns bra. Ja. Hur du lägger till bra till dig vikt och så? Helt okej. Okay. Ja. Ja. Vad tycker du har varit roligast de här tre dagarna då? Ja, men det roligaste har varit att slå alla helsingborgare. Det är så? Ja, det tycker jag nog. Ja, vad skönt. Ja. Är det någon som du vill hälsa något till där hemma? Nej. Inte pappa eller så, Smulle? Min vovve. Okej. Okay. Grisen. Ja. Ja. Skönt. Ja. Inte pappa. Okej okay, då pappa. Okej. Okay. Schysst. Ja. Ja men nu kan det gå. Tack!